Då har vi kommit till delleverans 11 och det är då en tvåhjulstandem där ledsagaren sitter och styr föran. Detta är en tandem som har brukare bak. Där har du en skrittlängd på cirka 75-105 cm. En bred, gott säte med höjdjustering, med en spak, inga verktyg alltså, och en dybdejustering på sätet via den här stanga. Styret bak är då fast. Man kan inte hjälpa till att styra där. Fram så har vi också samma typ av säte. Också höjdreglerbart med en spak på sidan, men icke dybdejusterbart. I grunden så är cykeln byggd på en att man cyklar framåt, driver på bakhjulen och så är det frina av bak. Detta, viss brukaren av en eller annan grund blir sliten, så har man en spak här som man kan fälla ner och då frikopplar man brukarens pedaler mot ledsagaren. Det är en väldigt god funktion hvis man har lite hastjäm och brukaren har blivit väldigt sliten. Så tränger brukaren kun att bara hänga med och inte behöver cykla själv. Cykeln har en syvgir, navgir. En god display för brukaren med fem hjälpnivåer. Och motorn, en 500 watts motor, är monterad i förhjulet. Det är en bafangsystem på den här cykeln. Bremsarna är hydrauliska V-bromsar både bak och fram. Väldigt goda bremseffekt på dem. På höger handtag på styret så har man också en gashändel som gör att man genom att vrida på den får man en sån startupphjälp upp till 6 km i timmen. Men den här kan också brukas under färd när man kommer till en bratt backe och tränger lite extra boost, så vrider man på gasen och då hjälper den motorn till extra mycket så länge du håller den inne. I övrigt, när man cyklar som vanligt, så kan man bara ha den i nollläge. Lys föran och bak. Och lyset är kopplat till batteriet, vilket gör att man slipper att hålla på med egna batterier. Det drivs på det här. Körsträckan på den här är upp till 60 km. Men det beror på temperatur, det beror på var du cyklar, det beror på hur tung brukaren är, eller brukarna och så vidare. Men upp till 60 km. Max brukarvikt på en sån tandem är 180 kilo, två brukare. Det var helt kort. Och vill du veta mer om våra cyklar så kan du gå in på vår hemsida på sunrisemedical.no och under cyklar finner du massa information om denna cykeln och alla våra andra cyklar. Du kan också be om eller från hemsidan ladda ner vår katalog där alla cyklar, vilken delleverans och vilka tillbehör som finns listade.